Tja! Välkommen till en ny vlogg, måste jag ändå säga. Nu kanske ni undrar vad fan jag gör i kylskåpet faktiskt. Det undrar jag också, jag är inte ens hungrig. Nu går vi. Hoppsan i gatan. Ska vi stänga? Jo, det är så att jag har faktiskt köpt en ny kamera. Är ni förvånade att jag har köpt något nytt? Nej, kanske inte. Jo, men det här är ju faktiskt också en DJI-kamera. Så den är lik min gamla kamera, den andra kameran som har en gimbal. Och anledningen till att jag köpte denna då var ju för att det här är en actionkamera faktiskt. Och anledningen till att jag köpte denna actionkameran är ju då för att det är en DJI och det är enklare då att matcha med min andra kamera. Och den har mycket bättre kvalitet. Min gamla actionkamera är typ 4 år nu. Och jag fick den här väldigt, till ett väldigt bra pris faktiskt. Så jag är supernöjd med den än så länge faktiskt. Det var faktiskt en kompis till mig som var intresserad av att eventuellt köpa min gamla actionkamera. Och då såg jag det som en anledning till att okej, men då köper jag en ny liksom. Den var ändå på rea liksom. Den kostade inte jättemycket för en actionkamera. Och den har väldigt bra kvalitet. Och det är DJI. Där kan jag spela in i D-Log. Vilket då är typ inte RAW. Men det är bra kvalitet. Och man kan också koppla de här myggorna som jag kopplade till min andra kamera i den här också då. Så det är en anledning till att jag köpte denna och dels att den är vattentät också, för att då kan jag använda den när det regnar och jag är ute och spelar Pokémon liksom. Det har varit några tillfällen då jag känt mig begränsad på grund av att min kamera inte är vattentät. Och jag har haft min Insta 360-kamera, fyller inte upp de kraven jag har nu. Så jag kände att det var dags att köpa den här och jag tittade på den här kameran för kanske 3 månader sedan. Och då var den mycket dyrare faktiskt. Och det kanske är ett tecken på att de kommer släppa Action 5 snart. Men jag är supernöjd att jag ändå köpte den här. Och som sagt, den kostar inte jättemycket. Så att jag ser det som en bra investering, va? Den har ju bra stabilizer också, vilket är sjukt nice. Så den är ju väldigt då vidvinkel. Som man ser på sidorna här av väggen så är den ju väldigt wide angle så att säga. Så att den är ju mer vid än den andra. Nu har jag inte ens ett stativ. Nu håller jag med handen liksom så här. Nej, men vi får se helt enkelt hur den här vloggen blir. Jag vet inte vad som kommer hända mer. Men det är ju kul att man kan placera den på lite roliga ställen. Den är ju ganska liten. Ja, anyways, vi ses i nästa klipp helt enkelt. Tjingeling! Oj, nu spelar jag in. Hallå! Hallå! Oj. Fan, jag håller på. Klockan är fan mitt i natten nu. Oj, jag måste gå och lägga mig. Nu testar vi den inbyggda mikrofonen, va? Var sitter den, tror du? Hallå? Tar vi ur den ur casen då? Just in case. Är det den här? Hallå? Är rätta micken på kameran? Det är frågan om det är micken. För om jag nu då tar den här. Vi säger att jag inte skulle ha en mygga med mig nu. Och så håller jag kameran så här. Då täcker jag ju micken, va? Eller? Eller finns det några mer hål här? Det är ett hål där och ett hål där med. Hello! Crazy stuff det här alltså. Måste vi rengöra linsen lite. Jag har faktiskt 3D-printat den här. Det är en sån här monock. Nej, det är det inte. Det är ett lens cover till den här kameran. Så man kan bara... Woo! Så att den är skyddad när den ligger i väskan liksom. Och sen har jag beställt också skärmskydd. Den har både en skärm på framsidan. Eller alltså på en sån här skärm här. Så att jag ser mig själv. Och sen har den en större skärm på baksidan då. Sitter jag här och tittar på... Vad jag filmat idag för kul, va? ja. Så är det med det, va? Tjingeling. Tja! Förresten, min bil är fixad nu så den låter normalt igen. Nu är vi på väg till Traumo. Det var ganska billigt att laga på den där bilverkstaden faktiskt. Jag tror att jag lämnade in bilen på service på Mekonomen och då jag beskrev ju vad felet är. Och bara för att felsöka så tar de ju 1500 spänn. Men så lämnade jag in på en lite mindre bilverkstad, en sån där off-brand liksom. Och han tog 1800 för att fixa allting. Så att om jag hade lämnat in på någon typ en auktoriserad verkstad så hade ju... Det kostat allt för mycket. De felsökte ju och sa att ja, man kanske behöver byta liksom ljuddämparen och grejer. Och
eftersom min bil inte är så gammal, den är modell 2018 liksom, så finns det liksom inte begagnade liksom ljuddämpare att köpa. Så, och det fanns bara som sätt att, att köpa då från Volkswagen själva. Och det är ju två ljuddämpare på bilen då, det är en precis under och en lite längre bak. Och det skulle gå på 8000 bara för att köpa liksom. De två, de gick ju bara att köpa som set då. Ja, det är ju inget fel på ljuddämparna, utan det var ju fel på en packning mellan ljuddämparen och liksom avgasröret liksom. Mekonomen lyckades inte lösa det. Eller de hade nog lyckats lösa det, men de hade nog tagit mycket mer betalt än den här mindre bilverkstaden då. Kan du titta vänster din... skulle tutat på honom. Nej, men så han löste det ganska billigt. Nej, så nästa gång kommer jag inte lämna in den bilen på mekonomen, utan det blir den andra mindre bilverkstaden. Nu ska jag beställa mat faktiskt. Jag ska ju snart gå på en diet, så att jag tänkte att jag ska käka McDonald's nu en sista gång innan min diet och träningsprogram som är 66 dagar är det. Det blir en liten cheeseburgare nu bara. Jag har åt ju frukost för typ 10, så att jag är inte jättehungrig. Så det blir bara en litet mål, tror jag. Är målet i alla fall. Tja, det blev lite två cheeseburgare. Och en Cola Zero blev det. Fast vad dyrt det blev med att ha blivit med cheeseburgare då. 18 spänn kostar de nu. Jag kommer ihåg den tiden där en cheeseburgare kostade 10 spänn. Det var good times. Good times, good times. Eller good times var det fastän inte. Inte mentalt, men prismässigt var det good times. Men nej, så allting blev dyrare. Så nu åker vi mot Tranemo, va? Tranemo. Och jag måste faktiskt prata lite om min YouTube-kanal. Inte den här YouTube-kanalen då, den är ju fan skit. Nej, men den är inte så... Jag är inte så aktiv på den här, och det vet ni ju varför. Eller vet ni varför, det vet ni faktiskt inte varför. Det är ju för att jag satsar på min Pokémon Go-kanal, som sagt. Där laddar jag ändå upp en video, minst en video i vecka liksom. Och nu de två senaste videorna, jäklar vad de har fått spridning. Eller så här, man kan ju se, beroende på stats och sånt, vilken video som går bäst. Och den näst senaste videon jag laddade upp, den är rank 1 av mina videos. Alltså hur den liksom performar, vad heter det? Hur den liksom, hur många visningar jag får på kortast tid. Jag tror att den har nog varit ute i 5 dagar nu, och på 5 dagar har han fått mest visningar av alla mina videos. För att kunna börja tjäna pengar på sina videos behöver man 3000 visningstimmar. Och jag ligger på tryck, förlust, vänster, däck, bak. Så inte att jag fått punka nu, då kommer jag fan... Bäst vi stannar och tittar så att det inte är punka då, va? Om jag får punka nu, det är så att bilen blev fan lagad igår! Vad stod det nu då? Vänster, däck, bak eller? Kan man kolla det i car här? Tryck, förlust, vänster, däck, bak. Ska ni följa med eller? Ja, hoppsan i gatan. Vi stänger av bilen såklart. Är det punka nu? Hur ser man om det punkar då? Det är ingen spik i det, va? Who are you speaking to? Nej, det är för fan höger bak här på. Fan, är det? Det är ingen spik i det. Tappar jag mikrofonen. Ja, det sitter ju en spik där. Jag får ringa min bror. Hallå? Hallå, jobbar du? Nej, jag jobbar inte. Jag sitter på möte. Okej. Okay. Vad gör du då? Jag har fått en spik i bildäcket. Alltså, var är du då? I Vinberg. Ja, bra. Ja, men då gör jag så. Ja, ja, gött. Hej. Gött. Hej. Ja, nu ska vi... Vilket jävla content det blir nu då? Det gäller bara pumpa den här skiten då. Hur gör man då? Det finns ju ingen instruktion. Luften är inte ur än. Det står ju om den luften är ur, men den är inte ur, så jag pumpar bara och så kör jag dit direkt. Directly. Jag hade alltså... Men jävla... Så. Då drar vi igen. Ja, men då åker vi till däckfirman där borta då och ser om vi kan fixa det här snabbt. Tja! Nu är vi i bilen igen. Åh, fy fan. Ja, det tog ju typ knappt 5 minuter. Jag bara åkte till närmsta däckfirma och jag sa, ja, jag punkar däcket. Fixar ni det här? Och så bara, jajamän, det fixar vi.
du på rökknappen? Ja, 14%. Om du vänder så ser du det själv också. Måste gå upp och sätta på logan. Ska jag gå och ha sätta då? Täcker vi bara va? Ja, alla knappar. Och sen vi trappar ner. Fattar du? Ska du säga något? Hej hej. Har du gjort en bil? Jag får se. Oj, vilken bil. Hej Ingrid. Vad gör du? Vad gör du? Pappa. Hur går det Ivar? Kan du sätta den här? Här och där. Filmar du eller? Haha. Ska han sitta så? Snyggt Ivar. Crowley Pike. Snyggt Luna. Må hon leva. Ja må hon leva. Ja må hon leva ut i hundrade år. Hurra, hurra. Blås ut ljusen. Nu filmar jag och dig Pike. Ska du säga något? Nej. Här har vi faktiskt inställningar då. Man kan faktiskt styra kameran med en app nu. Jag uppdaterade det igår. Det tog typ en timme dock att installera alla inställningar. Och så hade Apple. Har ju så här security settings på Mac. Så det tog datorn var tvungen att starta om sig 5 gånger innan jag kunde uppdatera kameran då. Men det är nice. Så nu kan jag ju styra allting med telefonen. Hallå. Tja! Now everyone is here va? Jag bara. Jag är på väg hem. Jag hade en liten tanke då va? Lite så här fundering. Ni har väl sett lite kanske lite klipp nu. Beroende på hur jag känner i klippningen. Jag har liksom en liten tanke som jag sa. Som handlar lite om vad jag pratade om innan i vloggen. Om det här med min Pokémon Go-kanal. Att det är bra att den får spridning och kul så här. Att den får mer och mer prenumeranter och visningar och så. Det är ju kul. Absolut. Men jag hade en tanke om, jag har ju gjort vloggar liksom nästan 2 år tillbaka nu. Med kompisar och familj och sådär. Jag vet att jag får ladda upp för dem liksom. De tycker det bara är kul. Men för mig liksom så känner jag så här, okej. Okay, innan så var det bara mina kompisar och familj som tittade på vloggarna. Men nu kanske det är liksom andra jag inte känner som tittar på dem. Och det är klart de får göra det egentligen. Men så här, jag tycker att kanske blir lite för personligt ibland, typ. Typ igår hade vi kalas för min brors dotter. Ja, anyways. Nu är jag på väg, jag ska åka till Ullared nu faktiskt. Köpa lite jävla. Tror att det är en sån här actioncar va? Åh jävlar, jag pushar iväg. Jag vet inte, vi får se lite hur jag tänker kring klippning och sånt i den här vloggen. Vi får se om det ens blir en vlogg av det här. Vi får se. Lite granna.